Det er rigtig fint, ja. Ja, ja. Tack, tack. Ja. Det är jättebra om du tar upp det här med årets deckarförfattare. Ja. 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 För det betyder mycket. Och det blev du i två år i rad. Två år. Ja. Ja. Ja, velkommen til Emilie Schepp, som nu er i samtale med Ulla Henge Thomsen om sin nye roman, Fares Dreng. Jamen, den er høj. Tak fordi I er kommet. Vi sidder noget bedre i dag, end vi gjorde i går, Emilie, hvor vi sad nede i teltet, og vi faktisk ikke var sikre på, om der overhovedet var nogen, der kunne høre, hvad vi sagde. Nu kan I godt høre os, ikke? Ja. Vi talte også lidt om, at vi var lidt i tvivl om, hvordan det egentlig er med det svenske. Men er det fint med det svenske? Der bliver nikket hele vejen rundt, så kører vi den på svensk. Eller du gør i hvert fald. Emilie, vi skal jo tale om Fares Dreng, og den er jo del af en serie. Vil du ikke starte med at introducere serien lidt til dem, der måske ikke kender den, og især din hovedperson, som er meget interessant? Det kan jag absolut göra. Jag skriver ju om en åklagare som heter Jana Berzelius. Och när jag bestämde mig för att skriva en bok så ville jag skriva om en kvinna som var udda. Och jag ville inte beskriva henne med någon diagnos, utan jag ville att någonting skulle ha hänt henne som hade format henne till att bli så udda som jag faktiskt ville att hon skulle vara. Och det var först när jag läste en artikel i Aftonbladet som jag insåg hur udda den här kvinnan faktiskt skulle vara. Och den här artikeln handlade om barnsoldater. För att 2012 i Sverige så var debatten om barnsoldater väldigt stor. Och det hade visats en propagandafilm som heter Kony 2012. Och när jag läste den här artikeln så förstod jag att man kan kidnappa ett barn och förvandla barnet till en ren soldat. Alltså en person som verkligen kan döda. Men tänkte jag, vad händer egentligen om soldaten vill bli barn igen? Går det ens, eller är man för alltid tränad till att vara den där soldaten? Och det är där och då som hela historien om Jana föddes faktiskt. Och för att göra det lite svårt för henne så gjorde jag henne till åklagare. Så å ena sidan så gör hon ju allting för att upprätthålla lagar och regler i samhället. Och å andra sidan så drar hon sig ju inte alls för att överträda lagarna för att hålla sin mörka bakgrund hemlig. Så hon är i ett konstant dilemma, kan man säga. Du har placerat henne det värst tänkliga stället i verkligheten för en med hennes bakgrund. Ja, det får inte vara enkelt. Nej. Har du vist lige fra starten, hvordan hendes livsbane skulle forme sig? Altså, ved du, hvor det her det skal føre hen, eller er det sådan bog for bog, at du udvikler på det? Nej, jeg har en väldigt tydlig plan for Jana, og hun brottas ju med frågan, hvem er jeg egentligen? Og det er en fråga som man kanske alltid har ställt sig någon gång i livet. Vem är jag egentligen? Kanske mest under tonåren, kanske. Men Jana är ju vuxen när hon inser att hon är någon annan än den hon trodde att hon var. Och där och då så börjar ju också problemen för henne hur hon ska handskas med den nya identiteten. Och det är ju för att det är någon hemligheter som inte må komma fram. Och det är ju isär en person som liksom är ett problem för henne. Ja. Vem är det? Jo, det finns ju alltså en person som har tränats tillsammans med henne, och den här personen vänder sig Jana faktiskt till. Hon hittar honom i vuxen ålder och försöker förstå vad som egentligen de har varit med om. Det är bara det att han har lite andra avsikter än vad hon har. Han är ond. Han är ond, ja. Ja. Men de har också faktiskt vuxit upp tillsammans, så att de har en gemenskap som växer fram mer och mer, och särskilt i den femte boken som jag är inne på att skriva nu. Så det har skapat ett bond emellan dem att de har haft den här förfärliga start på livet, kan man säga, och samtidigt så försöker hon att göra sig fri av ham, för han är inte en man har lust till att vara särskilt mycket i närheten av. Hvordan är hon att arbeta med, Jana? Vad syns du egentligen själv om henne? Jo, men Jana tröttar ju aldrig ut mig, för det händer ju så mycket kring henne. Och hon har ju de här två olika sidorna, dels som åklagare och strikt och framgångsrik, men också den här sidan som innehåller väldigt mycket action. Och jag gillar själv när det händer mycket, och jag försöker skriva så handlingsdrivet som möjligt. Det är mycket dialoger, men jag ser alla avsnitt som jag skriver ser jag faktiskt i scener. Så att det blir lite som att titta på en film när jag skriver om Jana och de andra karaktärerna som kompletterar henne.
Så hun er spændende at have med at gøre, fordi der sker så meget omkring hende. Men hvad med hendes psyke? Altså, kan du forstå hende i virkeligheden? Jag kan absolut förstå henne, för att det är ju människor idag som har gått igenom det hon har gått igenom. Sen adderar ju jag självklart med fantasi, för min uppgift är ju att underhålla också. Så att det blir ju väldigt, väldigt mycket tanke på det. Så det du vill med boken, det är, eller böckerna, det är primärt att underhålla och göra det spännande för läsaren? Ja, det är absolut att underhålla, men vi lever ju också i ett samhälle som återspeglas väldigt mycket i det man skriver. Så att jag använder ju Janas historia på ett sätt. Alltså det är två parallellhistorier, så Jana på ena sidan och sen har vi ju brottet och hela utredningen kring det. Och det som sker i den här bok, det är ju det som en vär förälder fruktar. Nämligen att det är ett barn som försvinner. Prova att fortälla, självklart utan att röpa plottet lite om vad det är farsträng handlar om. Ja, det är väl alla föräldrars största mardröm att ens barn ska försvinna, och våran son försvann faktiskt på ett hotell i Bangkok en gång, och det tog bara några minuter innan vi hittade honom, men under de där minuterna så kändes ju de som en evighet, och det gick igenom väldigt, väldigt många tankar i vad som kunde ha hänt våran blonda son i ett myllrande Bangkok. Som tur var han bara på toaletten utan att ha talat om det. Men det finns tyvärr föräldrar som aldrig återser sina barn. Och att göra researchen till pappas pojke var ganska jobbigt, för att det finns ju som sagt många hemska historier. Men jag använde mig av den skräcken som förälder när jag skrev Farsträng. Och den börjar faktiskt med att en man som heter Sam lämnar hemmet. Och han lämnar sin son Jonathan och sin fru Felicia för att bara åka och köpa grädde en vanlig vardagskväll. När Sam är inne i affären så ringer sonen och undrar när pappa ska komma hem. Och han svarar att jag kommer alldeles strax. Och därefter så hörs ett ljud i telefonen och Sam undrar vad är det som händer Jonathan. Och då får han till svar av en darrande röst att pappa, det är någon i vårat hus. Och Sams första reaktion är att säga åt sin son, göm dig under sängen. För sonen berättar nämligen att mamma ligger på hallgolvet helt stilla. Så han säger åt sin son, göm dig under sängen Jonathan, jag kommer hem snart. Och sonen kryper in under sängen, Sam skyndar sig hem. Det är bara det att när han lyfter på överkastet så är inte Jonathan där. Och så är det löper kallt ned i ryggen på alla som har barn, tror jag. Hur var det att skriva den scenen, alltså, och i det hela taget att skriva bogen när du själv har barn och kan bli bange när de är väck i 2 minuter i Bangkok? Jo, men det är klart. Man använder ju som sagt sina egna rädslor när man skriver som författare, och man använder sina egna erfarenheter och alla intryck, och man försöker gå in i alla karaktärers medvetande när man skriver. Så att det är många gånger som hjärtat klappar faktiskt när jag sitter med tangentbordet framför mig. Och jag tror att det man som förälder också blir grepet av, især i starten av bogen, det är den här känslan av att politiet inte gör nog. Ja. För att försöka finna den här dreng. Tvärtemot så kastar de ju faktiskt misstanken på faren själv. Så han kämpar liksom både mot misstanken och så mot det att de arbetar så långsamt. Exakt, ja. Var det sådan med vilje för liksom att frustrera oss läsare lite, eller vad är grunden till att de är så långsamma? Nej, jag tror att, alltså, precis som jag sa, när våran son försvann så tog det bara några minuter innan vi hittade honom. Och så länge som barnet är borta så upplever ju Sam en frustration att varför hittar vi inte min son? Och det är klart att man riktar sin frustration till något, och i det här fallet så riktar ju han det mot polisen. Och vi ska ju självklart inte avslöja om det är faren som själv har fått det här barnet att försvinna eller vem det är, men det är ett mycket överraskande plott. Hvordan udvikler du egentlig dine plots? Har du nogen til at hjælpe dig, eller hvad gør du? Nej, det er ingen som hjælper mig, men däremot så vet jeg altid første meningen i en bok, og jeg vet altid sista meningen, og däremellan så kan det ju hända väldigt mycket. Jeg försöker göra en väldigt tydlig sammanfattning av boken innan jag börjar skriva, för jag vill ju veta de stora händelserna och vem som ska göra vad. Det är bara det att den här Jana, hon börjar ju ibland leva sitt eget liv, och jag har en tydlig plan för henne, vad hon ska göra, hur hon ska göra det. Men sen gör hon alltid lite tvärtom. Och vet du vad det värsta är? Att det blir alltid bättre. Så hon är faktiskt lite klokare än du är. Vad gör hon i den här bok som påverkar plottet? Där sker ju något för henne också i den här bok. Kan du fortälla lite om det? Vad där sker för Jana?
Ja, i den här boken så blir faktiskt Jana lite mer personlig. Ja, hon vågar, för första gången bestämmer hon sig för och vågar släppa in någon i sitt liv. Tidigare har hon inte velat göra det med hänsyn till sin mörka bakgrund. Men hon låter faktiskt en person kliva lite närmare in på henne. Det är bara det att det får väldigt ödesdigra konsekvenser. Det kommer liksom det här med att hon måske är lite förälskad och gott vill ha en man lite tättare på sig, kommer liksom i kambolage med hennes fortid, kan man säga, utan att röpa för mycket. Där är hon några personer utöver Jana i din serie som också är mycket distinkta. Vill du prova fortälla lite om galleriet här? Ja, i en bok så använder man sig av väldigt många olika karaktärer, och för mig handlar det väldigt mycket om att ta fram karaktärer som förstärker Jana som karaktär. Så jag har en person som heter Mia, och hon är kriminalinspektör på polisen i Norrköping. Hon är tvärtom mot Jana. Hon har ingen koll på pengar och hon säger precis rakt ut vad hon tycker och tänker. Sen har vi Henrik Levin som är kriminalkommissarie på polisen, och han är ju tryggheten själv, familjefadern, den noggranna. Och sen har vi då Per Åström som också jobbar som åklagare och som är Janas kollega. Och det är honom som hon faktiskt bestämmer sig för att släppa in i sitt liv. Och som man kommer till att synes, det är lite synd för Per, för han prövar faktiskt verkligen. Och vi vet ju gott varför han inte kan komma helt tätt på, men det vet han ju inte själv. Och sen får vi inte heller glömma att Danilo är ju en otroligt viktig karaktär i boken. Det är han som vi talade om för, som är, precis, som delar skepne med Jana. Ja. Är det någon av dem du syns är mer intressant än andra att arbeta med, eller handlar det lite om vilket humör du är i den dag du skriver? Nej, men alla är intressanta på sitt sätt. Precis som jag sa tidigare så måste man gå in i olika medvetanden hela tiden. Och ibland kan det vara skönt att lämna Janas värld och gå in i Henriks trygga värld eller Mias utflippade värld. Så att det är otroligt roligt jobb man har att kunna vara olika personer på jobbet. Och hvordan är din skriveprocess egentligen? Alltså, du vet, du har den första sättning i boken och du har den sista sättning i boken. Och skriver du så bara löst där emellan? Eller? Ja, jag skriver kronologiskt, så jag hoppar väldigt sällan. Eller och, aldrig. Och har du någon sån, vad ska man säga, ritualer omkring det att skriva? Alltså, sitter du vid ett bestämt skrivbord alltid? Eller är du... Ja, jag kan bara skriva hemma egentligen. Jag har lärt mig att jag är jättedålig på att skriva när jag är på resande fot. Ni vet, på tåg eller på flyg. Det går inte. Utan jag vill sitta hemma vid mitt skrivbord i källaren med ett litet värmeljus faktiskt på skrivbordet från IKEA. De har väldigt billiga värmeljus, så det är bra. Hvordan tar du sidde och skriva i källaren när du skriver de här ohyggliga ting? Nej, men jag gillar att ha det lite mörkt omkring mig och jag gillar att ha det helt tyst. Så att jag har till och med lärt min man att inte andas när han går in i rummet. Men hvis det så plötsligt kommer en ljud, blir du så inte bange? Jag tänker med de här ting du sitter och skriver. Hvis det alligevel plötsligt är ljud i rummet, så kan du bli bange? Ja, men jag tycker bara om att skriva, sitta i källaren och sitta där. Så att, ja, det. Jag kunde godt tänka mig att vi snackade lite om din väg in i det att bli författare och börja skriva, för du har ju en ganska spektakulär och succérik historia, kan man säga. Hvordan var det egentligen du kom igång i första omgången? Jo, men när jag bestämde mig för att skriva en bok så var jag ju övertygad om att jag skulle få ett förlag att nappa. Det är ju alla som skriver en bok. De hoppas ju och tror att alla förlag ska säga att det här är den bästa någonsin. Det är klart att vi ger ut boken, men det blev inte riktigt så, utan jag fick ett refuseringsbrev och sen tröttnade jag lite på att vänta på svaren hos förlagen. Så jag bestämde mig faktiskt att publicera boken själv. Och jag tog reda på allt jag kunde om egenutgivning och satsade allt jag kunde på att övertyga människor om att de skulle läsa boken om Jana. Och det gick faktiskt att övertyga väldigt många. Så att på ett halvår så slog jag Sverigerekordet i egenutgivningen och... Det är så fantastiskt roligt, för jag har ju liksom burit alla böcker från källaren, varenda en. Och varenda en har jag ju handsålt nästan när jag var egenutgivare. Och att böckerna idag är sålda i 1 miljon exemplar är ju helt fantastiskt. Har det ändrat något vid din känsla av att vara författare, att du har sålt så otroligt många böcker? Det är ju sån en dröm som de flesta som startar ut har. Har det skapat ett press på dig på någon måte, eller har det givit tvärtom givit dig mer frihet?
Ja, men alltså när jag skrev den första boken så sa jag inte till någon att jag faktiskt skrev på en bok, utan jag ville ha det som en hemlighet, för jag visste ju inte om jag skulle ha möjlighet att slutföra den på ena sidan, men å andra sidan vill jag inte heller säga att jag ska skriva en bok, för att det är mycket roligare att säga att jag har skrivit en bok, så att därför höll jag det hemligt. Idag så är det svårt att hålla det hemligt. Det är väldigt många. Också för att du ju 2 år i träck har fått pris som årets krimiförfattare i Sverige. Vad betyder det att få den anerkännelse när du startade ut som självutgivare? Jo, det betyder ju allt såklart. Att våga tro på sin berättelse är ju väldigt viktigt som författare. Och jag tror att priset är ett bevis på att jag hela tiden gjorde rätt val. Och jag är otroligt stolt över de här priserna, för att vi har ju mördande konkurrens i deckarvärlden i Sverige, kan jag säga. Men det verkar samtidigt som om, i varje fall sett utifrån, att ni är goda till att hjälpa hinanden fram i Sverige. Alltså, ni uppträder samman på TV och ni berättar om hinandens böcker och sånt. Hur har du upplevt att bli mottagen i författarmiljöet i Sverige? Har du haft god stöd från dina kollegor? Ja, absolut. Alltså, jag tror att alla författare är härligt stöd för varandra, och jag har mött otroligt roliga författare, och att få möta de danska författarna här också är extra roligt. Det är ett väldigt härligt gäng, och jag hoppas att ni känner det också när ni möter era författare här. Det gör vi. Vi älskar att ha svenskar på besök här i Horsen, så det är riktigt. Ja. Är det något med att du signerar farstrang ned på Bog och Idé lige om lite? Absolut, det kommer jag vara, och svara gärna på mer frågor om ni har någonting att undra. Tusen tack för att du kom, Emily. Tusen tack. Tack. Ja, tusen tack för ett spännande intervju. Nu håller